Yes, god jul allihop. Idag tänkte vi prata om en riktigt häftig produkt från Fuse, Snowskates. Nämligen deras paket Fuse Forks 4, där du får 4 stycken miniskidor som passar på alla skateboard- och longboardtruckar. Jätteenkelt. Du skruvar av hjulen på din favoritbräda, skruvar på Fuse-skidan, så är den redo för vintern. Så här ser skidan ut med detalj. Finns en fjäder så att den anpassar sig när den är i luften. Finns en metallskena under som ger fäste, klockrent när du kör downhill till exempel i pister. Kan också byta ut den mot en liten plastskena som du får med i paketet. Då blir den lite mer halkig, vilket är gött när du kör street. Bygga miniramp i snö till exempel, det är ett tips. Kittet kostar 599 kronor, då får du 4 stycken miniskidor. Köper du ett kit för 699 som också ligger på actionbolag.se, så får du med ett ark foam grip, en grip tape för snö. Du får också med en leash, och det är kort och gott ett rep ungefär en meter långt med clips på båda sidorna. Sätt en i trucken, en runt benet, så får du åka i skidsystemen. Sådana måste du ha när du åker i en backe med lyft. Köp Fuse 4X4, det är svinkul. God jul!